Hej och välkommen tillbaka, det är Nick Agrem igen. Vi ska gå igenom derivaten av exponential funktion y är lika med e upphöjt till kx. I er bok, om du läser matematik 5003b, så är i er bok sidan 100 en aktivitet där det märkliga talet e är den som är exakt som jag ska gå igenom i den här genomgången då. Sen tar jag några exempel från boken också. Exponential funktion, den som ni har lärt er egentligen, ser ut så här. Y är lika med C multiplicerat A upphöjt till X. För att enkelhetens skull den här gången så använder jag bara A upphöjt till X. Det är inte E upphöjt till KX. Men det är den som vi skulle komma fram. Vad är den basen här? Vad är basen där? Så att det blir det blir E. Det är den som vi ska titta. Okej, så om vi ska använda definitionen då, till exempel f av x är lika med A upphöjt till x, och sen f av x är därmed h, så får vi a upphöjt till x är därmed h, eller a upphöjt till x multiplicerar med a upphöjt till h. Ska vi använda f prim x nu då, så har vi limes. Har vi a upphöjt till x multiplicerar med a upphöjt till h, subtraherar med a upphöjt till x, dividerat med h, när h närmar sig 0. Då har vi den här nu då, limes. Om vi kan faktorisera a upphöjt till x där, multiplicera med a upphöjt till h minus 1, dividerat med h, när h närmar sig 0. I er aktivitet ser ni att den här delen har ingenting att göra med h. Den kan uppstå direkt så här. Jag kan kanske förtydliga vad jag säger genom att skriva så här. A upphöjt till x multiplicerad med a upphöjt till h dividerat med 1 dividerat. Ni subtraherar med 1 dividerat med h. Så den h kan gå före limes. Därför att den har ingenting att göra med limes egentligen. Den har ingenting att göra med h. Så har vi a upphöjt till x limes. A upphöjt till h, så tar jag med 1 dividerat med h, när h närmar sig 0. Okej, är en aktivitet. Ni skulle nämna den här som k. Jag vet inte varför. Men vi skulle nämna den här k, den här delen som k. I er aktivitet. Vi fortsätter med den. Så har vi limes. A upphöjt till h dividerat med 1. Subtraherar med 1 dividerat med h. Menade jag. Så. Och ni var utmanade att leta efter den här a. Vad är a när k är lika med 1? Det var den som ni har försökt att göra. Och jag ska prova till exempel vi har a upphöjt till 0,001 eller 01 till och med, så tar jag med 1 dividerat med 0,001 1 till 0,001. Vi ska prova att vi kunde hitta den är lika med 1. Och det gör det jag ju. Hur kommer vi fram till den? Det finns förklaringen där. Ja, det finns en exponential funktion för vilken k är lika med 1. Det är den som du har gjort i det här aktivitetet då. Undersök och försök finna värdet på den bas som ger k är lika med 1. Ska vi titta? Jag ska visa min skärm just nu. Där. Min räknarskärm. Och jag har använt grafräknarfunktion på den.
Så att ni ser, men ni där, grav. Och jag har förberett mig redan, som ni ser här kanske. Då har jag x upphöjt till 0,001, alltså a. Måste jag använda x därför det är mina räkningar. Dividerat med 0,0001. Dividerat är lika med 1 då. Så om jag ska dra den där, jag har förberett lite här innan. Så vet jag att det finns en punkt när de är lika. Så får jag gissel där och sen intersection fm fm. Så ser jag att det här är 2,718. Du skulle ha sett det innan också. Och det här talet som de har. Det spelar ingen roll. Titta om jag ska ändra lite kanske. Exit där. Om jag ska ändra så att det blir ännu mindre där. Närmare 0 till och med. Och sen tittar jag gesol. Intersection. Så ser jag att det fortfarande 2,17,8. Det kan ändra bara några av de decimalerna. Men de som första är 3 decimaler är fortfarande 7,18,8 då. Och den här. Det är jobbigt att skriva hela tiden. Det är därför att de har skrivit E. Så de har skrivit att det finns en bas. Som kan bli lika med 1. Den här kan bli lika med 1. Så länge A blir 2,71 ungefär. Och det är lite mer. Men vad är problemet då? Problemet är att det är jobbigt att skriva den här, därför det är jättemånga decimaler. Så har de skrivit den där som. Ja, och det kommer, vem har kommit på den? Det är, vad heter den? Euler heter den ju. Euler, en matematiker då, som har kommit på den. Och det är därför man har skrivit ja. Därför det är hans initial på något sätt. Och det här är irrationellt tal. Det finns oändligt många decimaler. Det är samma som pi. Nu ska vi titta på den nu då. Så har vi nu istället att vi skriver i är lika med a upphöjt till x nu. Så vi skriver i är lika med e upphöjt till x nu. Så att när limes av e upphöjt till h dividerat med 1. Jag subter här med 1. Förlåt. Varför säger jag dividerat med h när h närmar sig 0 är lika med 1. Det var den. Så att om jag har där nu, om jag har i är lika med e upphöjt till x. Jag skulle ha samma sak så här. E prim är lika med e upphöjt till x multiplicerat med limes av e upphöjt till h dividerat med 1. Subtraherat med 1. Åh, förlåt. Verkligen. Vad händer? Och vi sa att den här är 1. Så e prim av e det. Derivaten av den här är exakt samma som den funktionen. Så de är lika. Så till min nästa video så går jag igenom den här. I är lika med e upphöjt till kx. För att repetera bara en gång till. Om vi har i är lika med e upphöjt till x. I prim på den eller derivaten på den är exakt lika. Men vad händer när vi har den här, alltså kp? Vi har en konstant för x, inte bara 1, men mer än 1. Eller k är inte lika med 1 i alla fall.